skaffade igen. Jag tror att jag blir raidad. Oh my god! Vad är det som händer i chatten? Boys! Abbe, vilken kung du är om du är här inne, alltså. Jäklar, jag är inne tyvärr. Alltså shit. Och här inne var det fest. Se då. Du fick alla tre eller? Jag vet inte, två eller tre i alla fall. Ja, ah, där låg han. Shit, vad tog skada kanske. En är knockad. Missar du den eller? Ja, jag visste inte vart han var. De är här inne någonstans. Där var han, och han hade nya skinnet nu. De kommer upp. Jumbo. Jävlar, vilket OS boys! Woo! Igen då. Och igen då. Nu så. Ja, de dog båda två då. Han är död. Herregud. Ja, jag taggade han. Där. Om det är det. Hej då. Det är folk uppe på vad heter det? Oh, vilket hos. Eller vart? Nej, uppe i vad heter det? Där ja, du hittar den. Sniper sniper tornet. Tänkte jag skulle öppna upp åt dig. Men du sket i det menar du? Nej, skotten tog slut. Jag hittade en scar. Jag hittade det här uppe med nu. Det var också träff. Ja. Men det är ju det att jag bara hunting knifeen. Nej, det var inte träff. Sen har jag bara en också som måste ladda om. Men du, fegis. Woho! Alltså, för jag tycker att jag höll om båten. Jävla snaj. När han sprang och i luften och allting. Du hade det. Ja. Lite för många faktiskt. Kom in här då. Hallå, ja. Så är jag. Jag vet inte om han tog vägen. Vet du inte? Jag ångrar mig. Jag har bara campfire, jag har ingen... Den då? Fel person. Det var rätt person. Döda han bara för att... Okej då. Jaha, Josh, vart har du pushat själv nu? En bit. Vart är de? Inne i Trump Tower, botten. En knockad. Död. Nice. Det tänker inte du tillåta mig nu. En till knockad. Lululululul. Vart var laman? Nere där du ser, där det är en... Oh, vilket hår! Det han var. Där han var jag. Nej, men du är själv, det är bara så vet. Sett mig. Och jag har död på mig själv. Jag trodde att jag skulle flyga så långt. Hej då. Jag dog utav fåldämmen. Hur är det miss? Jag sköt han i ansiktet. Det är ju sjukt ju. Byggde jag såg inte sättningen.
Det var helt öppet.